pissing him off. Got the slide as well. The kiss don't even care. I'll get two more again. Oh, see you. Perfekt. Ja, de vann. De vann. Men, ja, siffror som de sa. Kallade du det? Det är riktigt. Det blir något som man lär sig av alla. Det är det kanske. Alla. Alla. Thank you.
Men jag vet inte. Det är turné du får. Så är det mycket mer. Då är det mycket mer. Det är besvärligt. Vi måste se. Jag har snackat med han Sandviken. Han sa allt du får med sig. Okay. Nei, han er ikke langt i landet.